medans slutspelsskägget växer så har vi tagit oss till Småland och är på väg in i Jönköping. Tändstickstaden! Jönköping är också känd för sina många kyrkor. Jag undrar om det kan ha något samband med att så många duktiga pokerspelare har fostrats i staden. Jag tänker ta reda på om man har någon nytta av att ha en god hand med de högre makterna. Gode Gud, låt mig vinna main event i poker-SM. Amen. Titta vad lång jag är. En sån här ska jag ha hemma. Men Patrik, gå ner därifrån. Alltså, nu blir det bagageluckan för dig. Det ska vara klart för dig. Skamvrån. Alltså man blir ju hungrig av att gå på stan och be till Gud och allting. Ska vi köra någon fika något eller? Ja, ja, okej. Okay. Ska vi göra det? Yeah. Ja. Digg, digg, ding, ding, ding. Här flyttar du bara in. Digg, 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 ding, ding, ding. Här flyttar du bara in. Ja, fan, alltså det här med musik ska man... Tjena! Det är en fisk pipa då, eller? Ja, säger du det? Ja. Fan, det var kul att höra. Något du håller på att jobba med seriöst, eller? Man har ju alltid drömt om musiken, alltså, men det blev poker istället för mig. Ja, du slösar bort din talang, eller? Alltså, det är så här nämligen att jag hörde dig sjunga och jag sitter verkligen med ett jätteproblem. Jag håller på med en ny låt, ett nytt album. Och min röst är helt paj, så jag måste ha en stand-in. Det vore ju grymt kul alltså. Vi drar direkt. Ja, ja. Här kör vi. Det här var kul. Hold your head up high and this pain will die somehow. Nomu är en musikartist som tagit världen med storm. På egen hand så producerar han musik med sin dator och säljer den via internet och framförallt via Spotify. Nomus låtar har legat topp 10 på Spotifys världstoppslista och han är den största independent-artisten i världen som försörjer sig på Spotify-intäkter. Och han har bland annat blivit nominerad till en Grammys 2010. Nomu jobbar nu på sitt 9:e album och det är här Dybban kommer in. Nomu behöver hjälp. I need you close now to save you. Och vem är ni egentligen så jag vet vem jag släpper med mig hem? Ja, vi är ute på en pokerresa faktiskt. Ja, vad kul. Ja. Poker är kul. Ja, det är det ju. Ja, det är. Ja. Spännande. Ja, hamnar vi i ditt kök. Mm. Är du nervös? Ja, lite faktiskt. Smakade gaffet gott? Ja, det var gott. Känner du att du taggar till lite? Ja, jag måste tagga till. Ja. Det känns som att det är något stort på gång. Ja, när man sjunger så krävs det väldigt mycket engagemang, att man verkligen är fokuserad. Ja. Jag tänkte lite kaffe skulle nog göra det gott, tror jag. Det är ju lite poker där. Alltså, ja, det krävs så mycket engagemang och man måste vara fokuserad. Man måste vara här och nu, verkligen. Ja, exakt. Man kan inte tänka på annat. Nej. Ska vi kika studion? Ja, vi kör igång direkt. Ja. Mm. Oj! Säger du oj? Ja, det var ju maffigt. Är det rätt litet? Tycker du? Ja, det är en liten hemmastudio. Kan man få höra på någonting du har gjort innan då, kanske? Eller? Mm. Vi kan se här. Det ligger på Spotify. You better die. You better die young. Ja. Ja. Men alltså de här låtarna, de har ju alltså 24 miljoner, 25 miljoner lyssnare på Spotify. Det är ju sinnessjukt mycket. För att vara rock så är det sinnessjukt mycket.
om du nu lever på det här, vad tjänar man liksom på ett klick på Spotify? Hur funkar det? Ja, rolig fråga. Jag får inte svara på den frågan faktiskt. Du får inte det? Nej. Oj. Hemliga avtal och allt möjligt. Åh, det är hemligt. Mm. Det känns lite som en pokerlya. De har ofta också 2-3 skärmar. Hur många bord kör du samtidigt? Ja, jag är inte de som kör mest. Jag kanske kör, när jag kör turneringen då kanske det är mellan 10 och 15 kanske. Det är ju rätt mycket. Mm. Men det finns lite roliga kopplingar där, för i musiken så måste man ju ha koll. Man har ju ruskigt många bollar i luften när man producerar en låt till exempel. Ja. Det är så många element som ska passa ihop och så mycket detaljer. Så att det är lite där man måste ha koll på många ställen samtidigt. Men exakt. Mm. Man kan nästan jämföra allting med poker. Ja, jag tror det. Poker är musik. Ja. Ska vi värma upp din stämma lite? Ja, vi måste ju värma upp då. Alltså, ja, inte ja. Så just. Mm. Det låter ju bra, men du har ju kommit. Du är inte tondöv, det är jättebra. Vad skönt att veta att man inte är tondöv. Nej, för du såg tondöv ut första gången jag såg dig, men jag tänkte att jag skulle forma dig lite. Och det är en helt ny... Helt ny. Den har inte kommit ut än? Nej, den kommer inte ut förrän om ett halvår kanske. Oj, oj, oj. Det är nu du kommer in här snart. I see you go. Det är så sjukt. Det ska jag sjunga. Där ska jag sjunga! Jag måste ta i. Bra låt. Tycker du? Ja, ja, roligt. Som sagt, jag har förstört min röst några gånger. Ja, jag förstår det. Men vi ska väl någon kameraman också vara med? Eller? Jag hoppas på alla tre. Ja. Det är det som är. Min röst ligger ju där redan. Jag vill in något kraftigare. Tycker vi kör solo först. Okej. Okay. Och sen så kör vi alla tre. Där tappar jag andan. Ska se. Är du beredd? Ja. Det här är det färdiga resultatet. Ja. Jag tycker vi sparar det. Och sen så lägger vi på allihopa nu. Ja. Är ni beredda, gubbar? Ja, jag är med. Och sen kramar man ett träd. Ja, då har vi en sista. Och då sjunger vi mörkt. Musik hemma och få ut den till så många människor. Jag menar 26 miljoner som lyssnar på din låt som du har suttit här och gjort. Ja. Liksom. Hur funkar, hur gör man? Nej, den frågan har jag fått rätt många gånger. Nej. Visst, jag har varit aktiv och spritt min musik, men jag har inte gjort något så här revolutionerande speciellt som är jättesmart. Men jag har varit med liksom, jag har försökt vara med i forum och skickar min musik till alla liksom. Mina kompisar hatar mig liksom. Jag skickar ju jämnt musik och de ska bedöma och... Så jag är ju väldigt på med min musik. Kolla nu på din karriär då. Du har varit nominerad i Grammyskalan till exempel. Mm. Det kom som en chock. Då blev jag nominerad med Robin och några elektrokillar och några så till. Du och Robin? Ja, jag kände ju redan där att det var kört. Så har du hittat han? Va? Vad är det här då? Ja, det är kaka. Okej då.
påfyllning. Tack. Ja, det kan inte bli mycket värre, så det är lika bra att käka. Spotify börjar visa hur många spelningar varje låt har. Ja. Och då blir det en väldigt stor grej att jag hade nästan lika många spelningar som Lady Gaga och Britney Spears och alla dem. Så då tyckte Jönköping-Posten att det var en väldigt kul grej och då att jag marknadsförde Jönköping samtidigt som jag gör min musik och så. Mm. Så jag fick ett diplom, månadens Jönköpingsbo. Och ska vara helt ärlig, det låter kanske lite löjligt, men det här betyder lika mycket som Grammyskalan faktiskt, för det är en ganska stor grej. Det är ju lokalt, fast det alltså, var omtyckt lokalt, det är inte lätt. Nej, men vad är det man säger? Man blir aldrig profet i sin egen hemstad, heter det väl? Lite något sånt. Kan du spela lite? Där. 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 Det där. Där. Sen kan du sätta... Ja, just det. Ja. Jag får inte... Så. Man har ju att det är... Ja, så där. Du har ju valt att stå på egna ben. Mm. Du har inget skivbolag eller sådär. Varför? Nej, jag har tackat nej till en hel del skivbolag just för att kunna tjäna pengar. Ha full kontroll och kunna släppa i min egen takt, alltså släppa musik i egen takt. Hade jag haft skivbolag idag så hade jag inte kunnat leva på musiken, tror jag inte. Det är kul att kunna säga att man är den enda independent-artisten i världen, eller den största independent-artisten i världen som tjänar pengar på Spotify, som lever på det. Kul att få komma hit. Ja, det var roligt. Mm. Men du, nästa gång vi ses, det är väl SM då? Ja. Kåk-SM. Mm. Då kanske jag blir miljonär. Det kanske blir samma känsla för dig när du ska dra de här, när du sitter vid bordet, så för mig nu när jag sjöng. Mm. Nej, inte riktigt så. Du känner dig tryggare? Ja, lite tryggare. Helt ärligt, det kommer att bli riktigt kul faktiskt. Det var jättekul att se dig. Absolut. Vi ses och lycka till nu då. Ja. Verkligen lycka till. Vi kör försiktigt igen. Ja. Och så hörs vi snart igen. Ja, vi. Ha det fint. Hej. Hej. Ja. Det var Nomi. Herregud. Vad är oddsen att ramla in en sån här världsstjärna? Den största independent-artisten i världen, eller? Vad hette det? Ja. Det är ofattbart för mig. Alltså Daniel, efter SM här nu, då tar jag nog en stab på musiken. Vad tror du om det? Ja, jag tror det kan gå bra. Ja. Men hörde du inte mitt growl då? Jo. Det är skönt att du pushar mig. Ja, men du har sköna drag i din röst. Åh, det regnar. Vi måste dra. Jag drar vidare nu då. Ska du med? Ja. Tjena, det är jag som är Nomi. Jag kommer med att spela Poker-SM. Hoppas vi ses där.